Hej och välkomna till den här föreläsningen som kommer att vara en jämförelse mellan kristendom, judendom och islam. Ja, låt oss börja titta på de stora likheterna som finns mellan de här tre religionerna. För det första och den kanske absolut viktigaste likheten är att de alla tror på en gud, det man också kallar för monoteism. Dock så har alla de här tre religionerna olika gudssyn och också olika namn på Gud. Inom kristendomen så brukar man se Gud som förlåtande. Och det har att göra med att man ofta lägger ihop Gud och Jesus. Och i Nya testamentet så kan man se att Gud inte alls som i Gamla testamentet, alltså sträng, utan han istället nästan snäll. Medan de andra två religionerna, det vill säga islam och judendom, de ser istället oftast Gud som en sorts lärare, en sorts pappafigur som är sträng men ändå rättvis. Så, och som jag nämnde tidigare så har man också olika namn då för Gud. Inom kristendomen så heter han såklart Gud, men inom judendomen så kallar man han för Javé. Och inom islam så kallar man Gud för Allah. En annan viktig likhet är att både kristendomen, judendomen och islam bygger på samma bok, det vill säga Gamla testamentet. Man har också därför en hel del gemensamt, bland annat gemensamma profeter som Abraham, Moses, men man delar även skapelseberättelsen, Noaks ark och så vidare. En annan sak som man har gemensamt som kommer från Gamla testamentet är såklart 10 Guds bud. Som då Mose fick ta emot på berget Sinai. Så det här att man inte ska ljuga, inte döda, inte stjäla och så vidare, det har alla de här tre religionerna gemensamt. En annan sak som är gemensamt för alla de här tre religionerna är Jerusalem, som är faktiskt en helig stad både för judar, för kristna och för muslimer. Den är viktig för judar därför att det var i den här staden som man hade sitt stora heliga tempel som då blev förstört av romarna. Den är särskilt viktig för kristna därför att det var i Jerusalem som Jesus blev mördad och korsfäst. Och den är också viktig för muslimer, därför att Mohammed har varit i den här staden. Och det var också i den här staden som han fick komma upp till himlen. Och det är därför som muslimerna har byggt klipp, moskén, i Jerusalem. Så, och det är därför som alla de här tre har egentligen slått, alltså de slåss ju fortfarande om den här staden. Just nu så slåss framförallt då judar och muslimer. Men tidigare så har det varit korståg och så vidare. Då har kristna varit väldigt, vad ska man säga, ivriga på att försöka erövra tillbaka den här heliga staden. Men den är som sagt viktig för alla tre religioner. En annan sak som alla de här tre religionerna har gemensamt är att de tror på ett liv efter döden. Dock så skulle jag säga att kristna och muslimer har en mycket mer gemensam tro, det vill säga med ett helvete och en himmel. Medan judarna, de har lite delad tro vad som händer efter döden. Vissa judar tror till exempelvis att alla bara ligger nergrävda i jorden och Gud bara kommer återuppväcka judarna. Medan andra tror på återfödande och vissa judar tror till och med också på en himmel. Men som sagt, det gemensamma är i alla fall att de tror på ett liv efter döden. Nu tänkte jag att vi skulle fortsätta med olikheterna. Och det finns också en hel del olikheter mellan de här tre religionerna. En av de viktigaste är just vilken profet som är viktigast. Inom kristendomen är Jesus det självklara valet. Medan muslimer tror istället att Mohammed är den viktigaste profeten. Och judarna, de väntar ju fortfarande på Messias. Och de brukar sätta Abraham och Moses som de två viktigaste profeterna.
Så kristendomen har Jesus, muslimerna har Mohammed och judarna har Moses och Abraham. Och sen har de, vad ska man säga, en till olikhet som finns mellan de här religionerna är hur de värderar olika saker. Inom både islam och kristendom så är det här med tro väldigt viktigt. Det vill säga att man ska be, man ska försöka skapa ett sorts, vad ska man säga, inte samband, men en sorts kontakt, en personlig kontakt med Gud. Men det här är inte alls lika viktigt inom judendomen, som istället fokuserar mycket mer på traditioner, på lagar och regler, på att du ska göra rätt. Och du ska göra, alltså du kan inte få den typen av förlåtelse som man kan få inom exempelvis kristendom. En annan olikhet som finns mellan de här religionerna är att man firar olika högtider. Jag menar, kristna och judar firar i och för sig samma egentliga högtider, alltså påsk och jul, men av olika anledningar. Kristna firar ju påsk och jul, man firar jul till minne då av att Jesus har fötts och man firar påsken för att han dog och återuppstod. Men judarna, de firar istället alltså julen, Hanukka, därför att oljan brann 8 dagar i templet istället för en dag. Och påsken firar man inte alls för att Jesus återuppstod, utan istället för att Mose befriade israeliterna ur Egypten, från egyptiernas våld. En annan olikhet som finns är hur man ser på välgörenhet. Välgörenhet är extremt viktigt, både inom kristendomen och inom i islam. Därför att inom islam så är det till och med en utav de 5 pelarna. Och för de kristna så, framförallt Jesus förespråkade ju att man skulle i princip nästan vara fattig, att man skulle kämpa för de fattiga, att man skulle se till att skänka bort så mycket som möjligt. Men det är inte alls lika viktigt inom judendom. Och som jag nämnde tidigare så har man också olika traditioner och ceremonier. Och man lägger olika stor vikt vid de här olika traditionerna och ceremonierna. Omskärelse är viktigt inom framförallt judendom, dock även lite inom islam. Dop är viktigt bara inom kristendom. Och ramadan, alltså det här att man fastar, det är särskilt viktigt inom islam, även om både judar och kristna även kan fasta under vissa perioder. De här religionerna är också olika stora. Både kristendomen, judendomen och islam, alla de tre är världsreligioner. Kristendomen har 2 miljarder anhängare i världen, islam har 1 miljard anhängare, men judendomen, de är pyttesmå, de har bara 15 miljoner anhängare. Och är alltså väldigt liten, alltså väldigt liten religion i jämförelse med kristendom och islam. En annan olikhet som finns emellan, det är att islam och kristendom är relativt öppna religioner. Alltså de försöker hela tiden att skaffa nya anhängare och troende. Medan judendomen däremot är en mer sluten religion. Och det här har att göra med att det är väldigt svårt egentligen att konvertera till judendomen. Och det är också en utav anledningarna till varför den är så liten i jämförelse då med kristendomen och islam. En annan olikhet som finns är att man har olika symboler. De kristna har korset eftersom det symboliserar Jesus korsfästelse. Muslimer brukar ha halvmånen och så vidare. Och judar, de har davidsstjärnan. Man har också olika typer av heliga byggnader. De kristna har kyrkor, judar har synagogor och muslimer har moskéer. Man har också olika matregler. Jag skulle säga att judarnas och muslimernas matregler är faktiskt relativt lika. Det handlar mycket om att man inte får äta griskött därför att det ses som orent. Man får inte heller ta droger eller dricka sprit. Medan kristna, de är mer, vad ska man säga, liberala när det gäller matregler. Så du får i princip äta vad du vill, du får dricka vad du vill. Det finns inga särskilda regler just när det gäller sånt. Även om vissa kristna säger att du ska liksom inte ta droger och du ska liksom, ja, som sagt, ta hand om dig själv.
För det står faktiskt i Gamla Testamentet. Men de flesta kristna tenderar att käka och dricka vad de vill. Alla de här tre religionerna har också en olika historia. Men den går in i varandras. Alltså de här religionerna, de hänger ihop. Ur judendomen så kom kristendomen. Och sen kom även islam. Så de har judendomen kan man säga som faders eller moders religion. Så kort sammanfattat, de här tre religionerna har en gemensam grund, en gemensam utgångspunkt. De tror ju alla på en gud. De har vissa profeter gemensamt, Abraham och Mose. De har också Gamla Testamentet gemensamt med 10 Guds bud. Men det råder ändå ganska stora skillnader mellan de här religionerna. Både när det gäller deras olika syn på Gud, att de har olika lagar och regler, de olika kulturer, olika traditioner och så vidare. Så jag hoppades ni lärde er någonting under den här föreläsningen i alla fall. Ha det bra så länge hörni. Hej!